Ja, ursäkta mig, men det här vet jag faktiskt ingenting om. Ingenting om det? Då frågar jag, var är Bertil någonstans? Bertil? Ja, du vet väl vad din chef heter, människa? Ja, han heter Tord. Vad säger du? Tryck in löständerna så jag hör vad du säger lite. Vad säger du? Jag frågar vad Tord är. Tord är på sammanträde. Förstår. Jag återkommer. Ta och spola öronen med revaxör så att du hör vad människor säger, va? Gammeltacka!